Ho, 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 tjena god jul. Idag skulle jag ju ha tänt en... Det är ju tredje advent. Men nu ställer jag fram en tomte istället. Han får representera tredje advent. Sen tar jag det här benet från hunden så att vi slipper knapra där. Jag gömmer det bakom tomten. Du får vänta med det där, Bira. Mm. Idag ska vi dricka, det är söndag, då dricker man alkoholfritt. Så vi ska dricka en vinterbrygd från Falcon. Falcon, det vill säga Carlsberg Group alltså. Jag har checkat in den här en gång tidigare. Med betyget 0,75. Mm. Men vi har den här snygga falken på kapsylen och det gillar vi. Antappsnittet låg på 2,53. Hur i helvete det nu kan göra det, men nu gör det. Så är det. Jag ska läsa på också. Det stod väl en mörkfyllig lager. Alkoholprocenten är 0,5. Jag ska läsa på, men... Wow. Luktar ju... melass. Men man kan ju tänka att det finns en maltighet och en liten fräschör, men det känns inte så. Får jag testa det och sen läser du om vi får ihop någonting här. Tjena! Eller tredje advent på er. Maltigt, sött... Det där är inte gott. Hur kan den ha ett snitt på 2,53? Falcon Vinterbrygd är en mörk alkoholfri lager för dig som vill förlänga julmyset. Ett mustigt öl. Ja, den må vara mustigt. Det kan det ju vara. Men, ja. Förra årets kyliga dagar, det är kyligt. Balanserad bäska, mjuk sötma och fyllig smak av rostad malt. Nej, den här är vedervärdig. Det är liksom sötkvarmigt och sen vet man att det inte är någon liksom alkohol heller. Då måste man inte ha alkohol på det här viset. Men det här blir inte gott. Jag är ledsen, 0,75 var nog generöst. Jag kommer inte att dricka upp den här. Mitt betyg i blå. Jag kanske inte ändrar. Jag ändrar inte ett betyg. 0,75. Hade jag bara satt den idag, då hade jag satt den på kanske 0,1, 0,2. Men jag kanske ändrar. Vi får se. Det är en skitdålig öl i alla fall. Falcon. Falkenberg. Klassisk. Nu ägs det ju av Carlsberg Group. Då, så de brygger ju. Men i gamla Falcon-grejer. Falkenberg är ju en anrik stad. En gång i tiden så låg det ett varv där. Falkvarvet. Det är ju ganska kul och anrikt. De hade en design. De har gjort flera kända designbåtar. Det är inte bara Pelle P som kan det där. Utan de hade faktiskt en designer som hette Kent Ulf av alla namn. Det är helt otroligt. Men det heter han i alla fall. Men nu kan heta Kent Ulf. Han designade ju både Katalinerna, den klassiska, och sen Folkparken. Den gick ju aldrig riktigt bra i sjön. Men det är ändå en klassisk design på den. Det är ju även Marstrandsnipan har designat. Så det är ganska skoj. Det finns inte kvar längre. Det varvet såldes ju till Boghammar som ligger i Stockholm. Då. Det är också ett anrikt varv. Men, så det är de som äger designen till de här klassiska fartygen. Eller fartygen på båtarna. Skitsamma. Det är trevligt. Ölen är det inte. En skitöl helt enkelt. Tja. Thank you.